Ja, god eftermiddag bloggen, eller god kväll, det beror lite grann på hur man ser det. Klockan hos mig är snart 4. Jag ska gå och lägga mig alldeles strax och vila ett par timmar. Jag är bortbjuden till en god vän på en liten happening, julfika. Så jag får se om jag hoppas att jag klarar av det, jag pallar mycket mer. Jag är otroligt sliten och trött, den här febern har inte riktigt velat satt sig ur min kropp så att säga. Men nu ska jag inte sitta och klaga och jämra mig som en patetisk liten norrlänning. Det jag hade tänkt att göra idag, meningen med den här filmen, är att jag tänkte visa lite grann igen, lite mer ingående på min Tree Sharp Maker, mitt slipsystem kit jag har börjat använda på senare dagar från Spydeco. Och det var ju det här systemet som Spydeco faktiskt började med, så det slog igenom med ett slipsystem. Kort sagt innan de började tillverka sina knivar då. Det är lite lindring för halsen där, ursäkta mig. Så jag tänkte rigga upp det här. Och sen ska jag tascha upp två knivar som jag har här som jag inte har tagit så väl hand om på slutet. Och även olja upp dem. Lite maintenance helt enkelt. Lite Rundholmsfilm kommer det bli inkluderat och både slipning då. Så vi börjar. Här är kittet i sig. Levereras en ganska schysst en förpackning i hårdplast med ganska många smarta lösningar. Vi öppnar upp den lite grann så där. Här inne ser ni då alla fyra stenarna. Det här är de vita, det är de två finare stenarna. De två mörka, det är ett par medium grind, lite grövre då. De här knivarna är inte jätteslöa nu. De är inte brutalt slöa, alltså därför kommer jag bara under den här filmens gång använda de vita stenarna. För att inte slita alldeles för mycket på de här grövre. Och framförallt inte ta bort för mycket metall eftersom att jag inte behöver göra det. Båda de här stålen är relativt mjuka. Den här kniven är en Leatherman. Den här heter C302. Aluminium rakt igenom, en liten karabinhake. Den här har ni sett i en video tidigare, finns på min YouTube-kanal annars. Min YouTube-kanal heter Swedish Survivor för övrigt, för er som har letat kanske på bloggnamnet då. Den här är fortfarande ganska vass. Jag ska tvärskära lite papper med den här och den här för jag sätter igång den. Det är första test och första kniven jag ska tuscha till, och det blir med de finare stenarna. Kniv nummer två är en favorit bland mina EDC-er, eller favorit, ja det säger du jämt. Gud vad tjatig jag börjar bli med det här uttrycket. Men det här är den EDC-en jag tror jag använt mest genom tiderna, tror jag, so far. För att jag tycker att den är så schysst design, den är lätt, den är kraftigt gjord. Alltså bältesklippet går inte att flytta någonstans, men vem bryr sig när det sitter så makalöst bra som det gör. Jag hoppas att det syns hyfsat i den här filmen idag, för jag kör inte med fotolampan för en gångs skull, för jag tycker den börjar förvärra mer än vad den faktiskt hjälper till, framförallt när det gäller fokusen. Det här är i alla fall en Gerber Fast Draw. Nu är den i låst läge, har en liten säkerhetsknapp här, nu en liten röd prick då som betyder fire då, om ni som är bekanta på vapenspråk, bland annat på automatkarbiner etc. Och det innebär att kniven är fri att skjuta ut, och den här hjälper till av sig själv. Har en inbyggd rotationsfjäder här inne i pivotskruven som hjälper bladet efter en viss grad då, 30 eller 25 grader tror jag att det är, så slår den ut. Och den är också partially serrated. Som sagt, jag föredrar inte, men Gerbers och nu den här Rat som jag har, deras serrations tycker jag är jäkligt bra. Och även Wef serrations som CRKT använder sig av är jäkligt bra. Det är för att de är så lätta att underhålla. De här just det här mönstret, en lång djup, två små korta, en lång djup, kallas ju för Gerber serrations. Till och med av andra knivtillverkare som också har liknande design. Så den här ska tuscha upp bara själva kniv, den plana delen så att säga. Jag hade ju för sig en på bordet. Alltså därifrån till hit, bara den raka äggen ska
tuscha till på båda sidorna. Den här sågtandade delen är fortfarande jättevass och väldigt funktionell. Jag har använt den väldigt lite just den delen. Okej, okay, men skitsamma. Vi sätter igång. Det är de två knivarna jag tänkte köra. Så jag tänkte rigga upp det här. Och plocka ut de vita stenarna. Jag plockar ut även de grövre här nu för att jag ska visa lite grann hur det ser ut hela stället. Lite mer detalj. Två stycken koppar... kopparpinnar kan man väl säga. Det är ett par ljushuvuden på YouTube som säger att de här är till för att slipa sågtandade knivar med. Men de är, ursäkta uttrycket, efterblivna, för så är inte fallet. Det är just till för att skydda dig för att kapa dina fingrar. Nu har jag fått lösa alla prylar. Det som kvarstår är ju de här två delarna. Ena smarta detaljen med här, du kan vända den upp och ner. Eller vända den upp och ner. Du sätter ihop den igen som normalt. Sen så tar du dina två stenar du vill använda, till exempel ta vita, de finare stenarna. Lägger om de är spetssidan neråt. Här, nu kommer jag med den där soltandsdelen upp, det spelar sig ingen roll, men jag ändrar så. Då ser ni att den är helt planvit. Då är det perfekt att lägga ner på bordet. Vässa din kniv, till exempel här med Tenacious. Lägger in gradet för de som kan handslipa. Det är det jag egentligen har gjort för jämnan tills jag skaffade just det här Tree Sharp Maker kittet. Man lägger ner kniven, får ungefär en vinkel som är tillfredsställande. I det här fallet följer jag då fabriksvinkeln. Håller och tiltar upp och känner precis vart äggen är. Går fram, lätt tryck hela vägen ut till spetsen. Kör en gång till, lägger ner kniven, känner hela vägen upp. Sen är det samma sak på tillbaka vägen. Jag lägger ner bladet, tiltar, jag har exakt den slipvinkeln. Jag följer äggens nuvarande vinkel. Och drar tillbaka. Och sen upprepar man det här ett x antal repetitioner. Beroende på hur kraftigt slön är, vilka stenar man då använder. Eller då hur slö själva kniven är. Redan den här passeringen så känns det som att den blir lite vassare. Eftersom att jag ser att den yttersta råäggen är otroligt blank och fin nu. Beroende på de här fina stenarna framförallt. Men nu babblar jag väldigt mycket. Nu kör vi. Alltså jag är fan, ni är fan värda en lite längre film ändå. För att jag har varit så slö att hålla grejen uppdaterad så att säga. Bloggen. Här i alla fall hållaren. Ser ut så här. Håller det för stenarna då när man sätter ihop den och så vidare. På ena sidan här så står det 30 degree back bevel. Får se om jag har någon belysning, om ni kan se det här. Gud vad störande. Min Philips LED One. Det här är faktiskt LED One. Det är faktiskt en riktigt jäkla bra LED-lampa faktiskt. Otroligt stark. I alla fall, här ska, så ser man då ungefärlig vinkel då, de här 30, 15 på varje sida. Och sen har vi back bevel här 40 då, på andra sidan då. Så då kan man ju välja lite grann vilken äggvinkel du vill ha beroende på vad du har tänkt att skära med kniven och hur du vill att den ska hantera. Desto bättre stål, hårdare stål, desto brantare kan du liksom gå in i vinkel och tunna ut den och den ändå håller innan den bryts av eller viker sig så att säga. Men nu ska vi börja sätta upp det här. Jag kommer sätta de här på 30 grader. Då tar vi de vita. Sätter upp dem med kantsidan först. Det vill säga att man påbörjar alltid med den smala kanten. De är triangelformade som ni har sett. Så första slipfasen är med kanten och sen så kör man den flata delen. Så att vi börjar med kanten. Där. Pinnarna sätter man ner. Från snett en från sidan, ett från varje håll. Här. Och de här stenarna kan vi faktiskt bara ta och lägga undan för de ska inte vara med i gamet överhuvudtaget. Så där, och sen använder man då hållaren för att få lite möjlighet att hålla allting på plats. Så där, nu sitter allting på plats. Nu ska jag springa runt och kolla att det här faktiskt, allt det här faktiskt syns i bild. Nu så att inte hela videon blir förstörd. Så två sekunder, jag vill bara se hur det här syns i sökaren helt enkelt. Ja, det ser ju jättebra ut. Kanoners. Toppen, toppen. Då ska vi se här.
Då ska vi sätta oss ner och sätta igång. Jag ska påbörja slipningen med min Leatherman CT02 som jag visade tidigare. Jag ska börja provskära lite papper. Det här är så mycket skit, nu har jag ställt ut slipkittet i vägen lite grann, men jag flyttar det snabbt till sidan. Här har vi papper. Ska vi se hur den skär idag. Ja, alltså som ni ser, ibland blir snitten väldigt raka och fina, men den hugger ju. Men den hugger som sagt. Ja, den är inte, det, som ni ser, den är inte riktigt 100. Som sagt, den är duglig, men den skär inte hår liksom. Och den är jobbig på papper. Så vi ska börja med den. Men ändå pappret framme ska skära med gerben också, bara för att se hur den presterar. Så den har lite före och efter. Provar med den. Ja, även den scenen är lite... Ja, den vill inte riktigt skära heller. Min Tenacious är inte heller så jävla supervass, så nu kan se hur den skär om man jämför med dem. Ja, klockrent. Och det är för att jag underhåller kniven så mycket som den är så pass bra. Fortfarande. Nu ska ställa undan den här dyngan och sen ska jag påbörja. Faktum är att gerben var så slös och den kommer jag faktiskt köra båda stenarna på. Det kommer bli inte en längre film det här, men det gör nog ingenting för er läsare och bloggtittare. Så där sätter vi ut det och sen börjar vi med Leatherman C302. Jag kommer köra 10 passeringar på varje sida till att börja med här. Tar man helt enkelt kniven helt lodrätt och så rakt ner. Och stanna innan liksom äggslutet så att man inte går ner och kör så här. Så att du som slinter av. Vad som händer då är att du kommer runda spetsen till slut. Det är inte bra. Men då kör vi här. Och som det är lugna rör. Så man behöver som inte stressa. Lägg lite tryck. Väldigt lätt tryck på kniven. Jag tror jag är uppe 6 där, 7, 8, 9. Sådär. Ja, redan nu känner jag faktiskt skillnad. Nu ändrar vi och kör vi den flata sidan istället. Och den här vet jag faktiskt inte vinkel på faktiskt från fabrik. Det är svårt för då jämför de inte. Eller det uppger inte Leatherman överhuvudtaget. De är väldigt snåla med information. Till exempel som Gerber är på väldigt många av deras knivar. Spydeco, de säger ju så väldigt mycket. Och de säger också att till och med instruktions-DVD:n som medföljer att alla deras knivar så kör man på 30% eller 30 graders back bevel för att få fabriksäggen tillbaka så att säga. Men nu ska jag prova att köra det sista på de här planen med den här. Och se vad som händer. Och sen måste jag också tillägga att jag har inte överdrivit användandet av den här. Jag har fastnat i mina gamla metoder som har funkat väldigt bra. Jag har förstått det, så längre tid man använder det, desto mer teknik. Och visst, precision, den här precision man behöver här egentligen, det är bara att kunna föra kniven rakt fram. Men det är inte så superlätt. Ibland trycker man in och ibland liksom för att man tror att då blir den vassare. Liksom, och då ändrar man ju hela tiden direkt förutsättningarna. Så att det är klart att man blir bättre och bättre desto längre tid man använder den så att säga. Jag vet inte riktigt hur många jag är uppe i, men huvudsaken är att man passerar ungefär, eller ja, att det, man ska passera 50-50 naturligtvis. Skulle det visa sig att den här inte funkar fortfarande, ja då kan det vara så att jag måste köra med de grövre för att köra på den här. Som jag har ingen erfarenhet av att använda
den här så mycket med alla olika toppar av stål, så, eller alla former av stål så att säga. Men jag tycker den här känns faktiskt jäkligt vass nu. Jag kör några snabba här bara på slutet, bara för att. Sen ska vi köra backen. Sådär. Då får det räcka. Då ska jag bara ta fram mina smidiga små lådor med lite underhållsprylar. Lite. Jättegeekigt. Men i alla fall. Ska vi torka av den här dyngan. Sådär. Tvärställ undan. Jag måste ändå byta stenar. Ska vi känna lite grann på pappret. För att vara rättvis ska vi ta ett nytt papper bara rakt av. Här vi ser. Som sagt, det är möjligt att jag kanske måste köra med en grövre och ställa ner äggvinkeln och köra på 40 grader. Jag vet inte riktigt vad den här var från fabrik, men jag tycker att den är vass nu ändå. Den hugger ju nageln ordentligt. Ja, det där är faktiskt jag som kör dåligt, det måste jag säga. Ja. Som ni ser, det är klar skillnad. Visst är det det. Men det fortfarande gör så här som en tappare. Ja. När jag fokuserar på mina kats. Ser jag här långa till exempel. De är skitfina. Så den funkar väldigt bra när Tree Shop Maker faktiskt. Och den här kniven som sagt, jag kan jobba på den ännu mer nu. Till och med köra med de grövre stenarna, de medelstenarna verkligen, för att ta bort exakt allt av den gamla äggen och verkligen dra fram en helt ny råägg så att säga. Men nu ska vi tvärbyta stenar. Sätter vi på de här grövre, samma sak här. Vi börjar med kanten först. Så där. Så kör vi igång. Kanske jag ser så lite hypertyst ut eller verkar tyst och jättefokuserad. Jag är faktiskt det när jag pysslar med det här. Jag vill gärna kunna försöka hålla en någorlunda kontinuerlig vinkel rakt, så att jag verkligen får den lodrätt rakt ner. Och så vill jag naturligtvis inte tilta resten av kniven och kanske förstöra finishen genom att repa upp den. För de här stenarna är otroligt hårda, ska jag tillägga. De visar i videon när de använder metallraspar och allting, och den går sönder före stenen när de putsar på den. Så att man vill ju liksom vara försiktig så att säga. Och jag fortfarande, som jag säger, jag är lite amatör fortfarande att använda just det här kittet. Jag är inte amatör när det gäller att hålla knivar vassa. Det har jag ju bevisligen visat upp i ett x antal filmer med mina olika tekniker. Och jag får fram alla mina knivar till raka armar, hår, vassa utan problem. Men det här är ett smidigt system och väldigt smidigt att använda för vem som helst. Så därför så köpte jag faktiskt det här till mig själv som en julklapp. Nu kör vi då den flata sidan. Den här knastar ganska mycket här nu. Framförallt på den här vänstra sidan. Det betyder att den är lite ojämnt slipad. Sen sist, jag tror aldrig jag har kört just den här kniven heller från Tree Shop Maker. Det är möjligt, men jag kan inte komma ihåg när. Nu låter det mindre och mindre när jag passerar här på min högra sida. Och det betyder att han har börjat slipa äggen jämn så att säga. Eller jämnare ska jag väl säga. Vi ska avsluta med vita stenar också. Sådär. Jag hoppas att ni tycker att det här har varit en jättelång tråkig video att titta på. Jag säger ju inte så jävla mycket. Men å andra sidan så normalt tjatar jag på som fan. Det har jag också påstått några gånger, så att det kan ju vara skönt. Just den i slipdelen kan ni slå på med musik, om ni vill. Så där. Nu ska vi se, första fasen snabbt avklarad.
väggen har jag fått upp där. Ja. Jag byter lite stenar så ska jag köra den här mjuka sidan lite snabbt bara för att polera upp den här sista ytan på kniven. Ja, det går vänner. Vad ska ni göra jul då annars? Ja, just det. Det lät trevligt. Skämt på sidan. Man börjar prata med sig själv till slut när man sitter och håller på med här. Jag tycker det här är som terapi för min själ. Alltså, verkligen. Det finns ingenting underbart att sitta med knivar. Så där. Så byter vi till den plana sidan och så kör vi sista fasen. Ska vi torka av eventuellt nödvändigt skit. Redan nu så ser man att äggen är blank och djävulskt. Den är verkligen högpolerad. Redan nu kan jag se om vi kan få någon hyfsad bild på det även fast jag inte har fotolampan igång. Men jag provar vinklar i alla typer av håll och ser om det efteråt på filmen om det ses. Men redan nu, den är otroligt ren. Verkligen ingen skit alls överhuvudtaget. Nu kommer min underbara sambo ut i duschen där. Nu ska vi se, då kör vi det här lite snabbt sista. Sen ska jag slänga på lite taftlight och olja upp de här sanavagansen. Sen ska jag vara klar med den här rullen så får vi se vad ni tycker och tänker. Sen ska jag faktiskt också visa upp stekpannepriset där jag hade. Som ni ska få, jag vet inte om jag drog någon video där. Otroligt vacker är det, älskling. Min wife här undrade lite grann kort om hon var fin för kvällen här. Hon ser ut som 100 billion dollars. Nu ska vi se här. Pluspoäng för mig. Nu jävlar. Nu mina vänner. Nu är den här blank som djurun. Nej, det är som någon kribba av något slag. Det går inte. Så där inne jag känner på den här. Nu ska jag... Och nu vill jag också poängtera en sak faktiskt, att knivarna är använda otroligt mycket nu faktiskt utan att jag faktiskt har skött dem, eller alltså slipat dem, alltså rent stroppat dem och underhållt äggen. Tagit hand om dem har jag naturligtvis gjort så, va? Men jag får lägga på den där fördomnöt. Så att man kan behöva lägga mer än 20 passeringar, 15 passeringar på dem här för att få dem det här riktigt rakbladare. Varianten. De är handslipade mycket också, även fast de har blivit supervassa och presterat. Ja, en smart sak till kan jag visa faktiskt medan jag har det här. För saxar och för krokar och så vidare. Nu har jag ett hål här på sidan här bak. Fram lampjäken igen och se om det syns. Här har ni ett triangulärt hål och det är helt sonika till för att ni kör in den här lilla stången. Så där. Så sätter ni ner den så där. Sen tar ni den sax som ni till exempel har. Öppnar upp och sen lägger ni bara äggen ner. Och sen bara dra hela vägen ner i kurvan. Och samma sak upp på andra sidan, rakt upp. Då får ni en perfekt saxvinkel. Annars som i det här fallet så ser ni den här gropen. Som är i mitten på stenen. Den ser ni också naturligtvis. Den är ypperlig naturligtvis för krokar, dartpilar till och med funkar som att den är så pass bred. Kanon helt enkelt. Så där, nu ska jag stoppa undan den där igen och testa bladesen, eller testa sista. Hur den gör ifrån sig. Sätta lite tough glide på dem och göra kväll, eller på säga. Sista jag slipade, det var ju järben. Upp till bevis nu om jag har fått upp någon skillnad på den här rackaren eller den här korta. Just gerberstål är lite, det är lite trögarbetat vissa av dem. En del är väldigt mjuka. Vi ska se, äggen ser ju väldigt fin ut. Ja, den hugger bra i nageln men jag känner ändå inte den här riktiga supertillfredsställelsen. Så här långt. Nu skär jag faktiskt, det är jag som fuckar upp vinkeln och håller på att skär som en
fullgubben med kniven så att säga. Återigen. Ja. Den skär fortfarande. Ni ser när jag går in och skär från pappret och vaffelväggen så den går ganska fint rätt igen, helt plan. Så ni ser att den är ju klart den är ju klart vassare än ja, innan jag började slipa den. Men fortfarande, det var ju verkligen inte lika stora resultat som Leatherman-kniven. Men det är helt klart resultat. Och sen är ju Leathermans stål, eller Gerbers Mystery Steel, deras så kallade kirurgiska rostfria. Jag är inte jättenöjd med det. Det är inte superlätt att få det här ultra sharp. Det går och som sagt, det var ju skillnad före och efter. Men det var ju verkligen inte så stor skillnad som på min Leatherman här. Så att den här får jag gå lös på lite mer då med jämna mellanrum. Men nu ska jag snabbt visa, jag ska köra en liten snabb uppfräschning av den putsduken som jag har använt till Taftlide. Jag ska snabbt putsa upp den här lite grann, eller snabba upp den och smörja upp den. Lite Taftlide, släpper på fjäderspänningen. Sådär, går in bakom ryggen. En droppe där och en bakom på andra sidan. Där. Och så en från insidan. Där, perfekt. Så där. Ska jag bara mölja på lite så här. Och låta det komma in till fjädern också. De här är framförallt viktiga att hålla igång. Eftersom att de är just fjäderbelastade. Så där. Och sen även. Den här lilla knappen får man inte heller glömma. För den är faktiskt. Det är plast där utanpå. Men den är mekanisk på insidan. Eller mekanisk. Den här är också mekanisk. Men. Det är metallreglage där inne också, eller metallbricka som styr mot kniven. Och den vill naturligtvis ha putsning eller rengöring och smörjning, för den ligger lite dåligt till. Sen använder jag vanliga topsar här nu när jag tar bort det här överflödiga. För nu jobbar jag bara in Taftgliden i helt i mekaniken. Så har ni någon kniv med liknande knapp, till exempel en sån här säkringsknapp, så här är tips. Använd Taftgliden och sen. Så det bara köra så här. Och har ni inte just det här Taftglidet? Jag är så lite märkesfjolla, det har jag sagt tusentals gånger. Men den här flarran, nu är den precis på hälften. Och jag har haft den, jag vet, ett år snart, jag vet inte. Den är grym, den är så dryg så inte klok. Men viktigt att få bort överflödet framförallt. Gäller även kniven, viktigt att få bort överflödet där. För att nu i början, så har ni skit i kniven, så börjar det här tränga ut skiten redan här, ser jag. Undrar om jag ska vara snabb dök. Jag är inte ens säker på det här kommer att synas alls, och jag gör det ändå bara för att nu kommer jag stoppa den här lampan i käften. Jag vet att det inte är optimalt, men nu ska ni få se hur mycket skit som börjar komma ut här nu efter jag öppnat och stängde några gånger och satt på Taftglide. Ska vi se här. Nej. Rock nu. Här. Ja, oh, det ser ut som jag var retard. Men precis här inne. Här i krönet. Jag ska använda tops. Nu jag plockar bort det där skiten, så ska ni få se hur mycket dynga som den här Taftgliden pressar ut ur knivar. Alltså det här är ju. Det här är faktiskt ganska mycket dynga, och då har jag inte ens fått ut hälften än säkert. Och det innebär ju helt enkelt att det är klart att den har blivit slöer också. Det är en massa skit som. Ni gick låset igång. Massa skit som gör så att den slös ner. Men nu känner jag att den verkligen flyger ut, även när jag deployar den från den här knappen på baksidan. Sen helt enkelt så tar ni en sån här finare putsduk. Och en putsduk som ni bara använder till att ta bort Taftglide med. Inte för att rengöra era knivar uppe på så mycket kanske. Resten av Taftgliden som kommer ut kan ni stryka vid kniven. Men se till att få bort allt överflöd i alla fall. Sådär. Det var två knivar.
Gerber fast draw. Gerbers första assisterande kniv. Och Leatherman C302. Jag har inte riktigt vant mig nu att få ut den med deras flipperfunktion, för att jag har dragit åt den lite grann. Den var glapp, så den har blivit lite trögare. Jag ska faktiskt trycka in en droppe här, och jag hade faktiskt glömt bort det just nu innan jag skulle avbryta filmen. Under julen här vill jag också poängtera att det kommer bli lite mindre skrivandes på bloggen. Jag kommer att ha någonting lite kul så här varje dag, bara skriva tja. Lite grann uppdateringar av vad som händer, hur det går med jycken och med... Jag kommer fira här hemma med min sambo, mest troligt. Jycke och Dave Longkick, my man. Så att det kommer kanske komma upp lite filmer, så jobbar jag lite grann över jul också. Nu har jag varit riklig med tafflar på den här. Den har ju plastbushings, den här, till skillnad från Gerber som har något bronsaktiga. Så att här vill jag... Tog jag undan alla grejer när jag skulle göra den sista... Fadrullan är full. Nej, där har vi den. Nu ska vi se. Så där ska vi bara försöka få in allting här runt och mälja på. Och hej och hå, där var massa skit. Får man ut överflödet, så där. Och var rädda om er så att ni inte skär när ni gör det här och petar runt med topsen och rengör saker och ting. För kniven kan snurra runt och det kan mycket kan hända. Så, remember kids, I'm a professional. Don't try this at home. Jävla tant, Jimmy. Nej, det är verkligen inget jävla professional. Men använd hjärnan bara, liksom. Det är fortfarande en vass kniv. Sådär, nu har jag fått bort mycket överflöd. Ska känna hur han känns. Ja, tumskuren, då flyger den ut med... vad kallas det? Det flyger ut med styrka och säkerhet. Flippern, hur känns den? Ja, i fingrarna i vägen. Ja. Ja, för fasen. Stor skillnad även där. Ja, tafflar, det är otroligt härligt. Men du, nu har ni fått sett, eller du. Nu har ni, kära bloggläsare och tittare på min YouTube-kanal. Ni är otroligt många ändå som läser bloggen. Gå gärna in på Swedish Survivors. Jag vet, lite halvcorny namn sådär, som jag tecknade för något år sedan. Jag höll på att göra lite knife reviews på engelska. Prenumerera gärna på min kanal, så är ni först upp också med videorna. För de laddas ju upp där oftast innan de kommer upp på tuben. Väl på bloggen rättare sagt. Tack där, hjärtat. Ja, just det. Innan jag avslutar. Här har vi den här fina stekpannan. Utvikbara, schyssta burskavstekpannan. Perfekt för en liten köttbit, en abborre, enmansstek ute i skogen. Den här vinner ni den som jag skickar bästa förslag eller bästa färdiga header till min blogg. Ja, tack så hemskt mycket för att ni tog er tid att se den här filmen. Den har varit ganska lång. Ta hand om er och varandra. Kör försiktigt där ute. Det är halka i större delen av landet. Var rädd om er. Gud vad fin du är, älskade. Hon sitter här borta och gör sig klar. Ja, jag ska avsluta här nu. Ta hand om er och varandra. Och kom ihåg som vanligt. Stay bloody fucking sharp. Jag svor igen. Och så måste jag springa runt igen och fimpa kameran. Hej då på er.